Välkommen till Söndrums kyrka och hälsmål inför söndagen före pingst. Rubriken är Hjälparen kommer. Hjälparen som är den helige ande. Vi börjar med att sjunga psalmen 162, de tre första verserna. Jag läser morgondagens Psaltarpsalm från Psaltaren 33. Herren vakar över dem som fruktar honom, över dem som hoppas på hans nåd. Han räddar dem från döden och håller dem vid liv i hungertid. Vi sätter vårt hopp till Herren. Han är vår hjälp och vår sköld. I honom har våra hjärtan sin glädje. Vi förtröstar på hans heliga namn. Herre, låt din nåd vila över oss, ty vi hoppas på dig. Och jag läser också evangelietexten som är hämtad från Johannes kapitel 16. Jesus sa, jag har mycket mer att säga er, men ni förmår inte ta emot det nu. Men när han kommer, sanningens ande, ska han vägleda er med hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv, utan förkunna det han hör och låta er veta vad som kommer att ske. Han ska förhärliga mig, ty av mig ska han ta emot det han låter er veta. Allt vad Fadern har är mitt. Därför säger jag er att det är av mig han tar emot det han ska låta er veta.
Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Hjälparen ska komma, och han ska komma från Gud, från Jesus. Allt vad Fadern har är mitt, säger Jesus. Därför säger jag att det är av mig han tar emot det han ska låta er veta. Fadern, Sonen och Anden hör ihop. När Sonen inte längre vandrar på jorden finns Anden hos oss. Men Fadern, Sonen och Anden är ett. Vi ber. Gud, du som skapat universum och låter din vind blåsa över världen, kom med din ande. Gör hjärtan som blivit hårda levande igen. Fyll oss med din ande. Du är vår Gud. I dig hör vi samman på denna plats och i den världsvida kyrkan. Sänd oss med din ande. Och så ska vi sjunga psalmen 161, vers 4. Och jag vill läsa den först. Kärlekens ande, hand i hand, lär oss som syskon att vandra. Samman oss bind med fridens band. Hjälp oss att älska varandra. Styr våra steg i Jesus spår. Lär oss att bedja Fader vår. Kärlekens ande, led oss. Och så ber vi den bön som vi just sjöng om, vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giva oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Till sist får vi höra ett postludium från orgeln.